Du kan inte komma och säga att inte det var en tvärstanning. Nej, det var jävligt bra stanning. Jag är så jävla beredd. Jag trodde att det var han som kom, så var det som kom. Triple commit bara. Jag vill ju också sno den. Jag tänkte blocka er bara. Så kom bara du. Vi ska ju typ på olika priser. Och det jag tror, jag väntar, det kanske blir lite extra jobbigt. Vad är det för jävla pinch du får till? Jag nuddar inte bollen där. Det var han som fick till pinchen här. Jaha! Wow! Lägger den rakt på mig för fan, AK. Men vad har inte vi sagt dig? Hej AK-lan! Ni följer upp, jag går höger. Någon där ju tar den också, men ja. Arn! Så, kolla vad bra det går. Båda bara följer. Ni följer upp, jag går höger! Ja, okej, bra kart, det är bra. Tydligt ska det vara. Kart, vad gör du än? Pogge, vad är det? Pogge. Kolla på han. Nej, men jag trodde inte det skulle på den där. Va, jag hatar er chatten. Har jag någonsin sagt det? Ni är så jävla äckliga alltså, fy fan. Kolla, jag tänker att jag snor den här bara för det. Kan du sluta, k***? Det är lugnt, får du kart? Men... upp till dig, heja. Oj, what the fuck, alltså, vad är det för lagg? Kart! Jo, men det lagg är en kuk! Vad ska jag göra? Jag känner bara ditt misstag. Nej, det där var ingen misstag, det laggade för fan. Jag gick igenom fucking bollen där för mig. Min mus har börjat dubbelklicka och min kontroll. Vad säger det här? Vad säger det egentligen? Att jag klickar för hårt? Eller så har du takes. Så det är ju själv. Ja, det kanske är det. Får aldrig takes när du pillar på mig då, så du blir jävla dubbelpill. Ta bort det! Vad fan händer där? Ja, men grejen är, både jag och Glory, vi var ju utanför. Det är lugnt. Kom av dem, båda två, kolla nu. Hej, hej! F***ing bara fram och tillbaks, f***ing get wrecked, bitch. Kolla nu, han kommer bli kasta tre. En, två, tre! Vänta. En, två, tre! Va? Utropstecken. OB. Prisa Gud! Här kommer skatteåterbäringen! Haga, tack för 666. Jag kände att det var fan dags för lite skatteåterbäring. Lite OB. Puss på dig, Haga. Hur mycket lär chatten ner för att inte klippa ditt hår? En ny dator. Så vad säger vi? 30 000. Nej, 40, för jag måste ha nya skärmar och skit. 40, så kör hårt fan, så är det på. Utopstecken donate, men det måste ske idag. Herregud, alltså. Ja, nu kör vi. Du blev carried också. Ja. Men fan vad kul att vi syns på lördag, Tinko. Eller imorgon menar jag. Jaha, eller hur? Men kom igen nu, Tinko Bus. Fan, är vi skittaggad? Det är det. Jaha. Jävla f***ing. Fan. Fan går han för dig för att inte boll. Kuxer pinch. What the fuck? Hey boy! Det är lugnt, så du med. Jag har det här. What? Gissa.
Är du söt där? Oh shit, den här kommer fan jag ihåg ändå. Bronze players play like Cartmans. Yes. Joj. Oh, jävlar. En till, en till. Kom igen nu då. Åh nej. Nej. Åh nej. Nej. Åh herre. Åh herre gissades. Vad fan kan jag göra? Va? Jaha. Va? Ajo, han kommer komma, han kommer komma. Inget direkt. Skicka det till Horndal. Kan du hämta på rösten när du är där? Men sluta dryga kort. Va? Rufs? Sluta. Hur man får en vuxen man att gråta. Säg att han kommer från Horndal. Herregud. Åh nej. Åh nej. Jag kan inte läsa chatten. Det är det enda som är saken när jag sitter där. Ganska nu är du champion. Jag blir fan trött. Åh herregesus. Spöjfugiasus. Fattar vi är 90 bara så bara spar skiter i varandra. Fan nice. Ja. Ja, Mankini, hur fan får fixa det här special Mankini där så häng puggen på plats liksom. En pugg på varje sida om strängen. En pugg på varje. Ja. En kula, du vet inte en pugg. Eller ska vi dela med Kini i slutet eller? Skydda dig med mitt liv, bra. Nu möter vi en dunder level 4 istället. Jävlar, han slår hårt! Vill du också? Färdig med brudar, bara huvudvärk ska bli munk. Vet du vad, då borde du verkligen komma på lördag. Vi kommer äta munkar. Vi kommer vi kommer mest äta munkar. Nu måste jag köpa munkar i sådana fall om du kommer. Jag tror att hon redan har funnit det rätta. Majestics, han är här inne eller Robin? Nej. Förlåt Robin, förlåt, okej? Okej, vänta. Jag är inte så orolig för. Ja, jag gillar att jag tjänar pengar på dig. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3,
4. Ah! Oh my god, klutsch. Oh. Oh baby. Tjena, det är en ny här, tjena. Du kommer inte trivas, nu kör vi. Min fru är röststyrd. Nej, hon svarar inte. Gick inte.